Jag heter Åke Nygren och jag jobbar på Digitala biblioteket på Stockholms stadsbibliotek, och vi servar ungefär 40 bibliotek i Stockholm med digitala tjänster och utveckling och drift och allt möjligt sånt där som har med det digitala att göra. Sen på delvis på jobbet, men också framförallt på min fritid, så ofta på nätter och så håller jag på med de där boxarna, bland annat som ni ser där, som heter My Maker Boxes, mymakerbox.es, som ni vill kolla på bloggen. Det är ett mobilt makerspace, en idé om ett mobilt makerspace. Och jag är jätteglad att få vara här och prata om någonting som för mig är väldigt centralt, och jag vill att det ska vara centralt i alla fall i det jag gör, alltså att jobba med gränsöverskridande aktiviteter, sånt som skapar oväntade möten, och som på spanska säger man chispas, sånt som ger liksom vad ska man säga, som när folk möter varandra och det händer saker. Helt enkelt. Bibliotek som genderbedding, makerspace, kulturer, symboler och bubblor som brister. Jag tror att ni kanske anar ungefär vad jag vill börja prata om. Vad är då biblioteket? Historiskt sett så har det ju vuxit fram i och runt omkring kyrkor. Katolska kyrkan i Europa var ju så att säga den första instansen som så där man börjar formulera vad bibliotek är för någonting. Och fram tills ganska nyligen så var ju kunskapsöverföringen lokalt sett och globalt var ju via kyrkan. Och det var ett auktoritärt, hierarkiskt sätt att sprida kunskap. Någon stod i en predikstol, i varje fall efter reformationen, och berättade för människor hur man skulle bete sig eller inte. Och hur det går med sådden och skörden och sånt där också. Det fanns ju mycket som kunskap som delades via kyrkan. Sen började vi etablera bibliotek. Vi har fortfarande en hierarkisk modell för kunskapsspridning i den bemärkelsen att vi sätter ihop samlingar som vi sen ska ut till folket och sprida kunskapen ute i stugorna. Och att det är vi som har så att säga, formuleringsföreträde vad det är som är kunskap och hur viktig den är och vem som levererar. På senare tid har börjat hända saker i biblioteksvärlden, precis som det händer massor i övriga delar av samhället. I Kista till exempel, så nyligen för ett år sedan ganska exakt, invigdes ett nytt bibliotek som börjar pröva nya former för interaktion med medborgare och föra in skapande och medskapande som komponenter i biblioteket. Kommunikation och dialog. Makerkultur är vad fler och fler bibliotek vill anamma. Både låta sig inspireras av makerspaces och annat, men också ta fasta på den kreativitet och den makerkultur som redan finns i biblioteken. För den finns. Men som alla kulturyttringar så finns det ju olika bubblor. Jag är i en bubbla, ni är i era bubblor. Vi växlar från en bubbla till en annan. Nördbubblor, om man så vill. Och när man tänker makerspace idag så har det en ganska manlig och hård klang, tror jag. Det är vad jag tror i alla fall. Det är elektronik, det är hårda material. Det är liksom inte riktigt den här andra viktiga traditionen som då också är en skapande tradition som går längre tillbaka i tiden. Det intressanta är att i biblioteken idag så försöker man hämta inspiration och kunskap och metod från både den här traditionellt manliga fixar-elektronikvärlden och
i det här fallet då är det som då har sitt ursprung i mångt och mycket i kyrkans hägn och ute på landsbygden, ofta även i stan antar jag, kvinnor som samlades och skapade och sydde och gjorde bra saker för samhället. Här är en uttryck för den nördbubbla jag var i när jag var i tonåren. Jag byggde en korttågsradio. Den hette Heathkit. Är det någon som vet vad Heathkit är? Jag var nyfiken om det är någon som överhuvudtaget. Det känns som 100 år sedan. Och i alla fall, det var en byggsats. Det var bara att följa manualen och så bygga ihop. Och det var så jag lärde mig att löda. Men jag satt ensam i min kammare och gjorde det. Och sen så, för att återkomma till biblioteken, så det första, det finns en tendens att tänka 3D-skrivare som är nästan som en symbol för makerspace när man börjar prata om kreativitet och skapande i bibliotek. Och det är ju en fantastisk sak, och jag är den första att liksom stå och försöka liksom lära mig när det blir prat om 3D-skrivare och den kommer fram. Liksom. Men jag tror att det är bra att tänka bort 3D-skrivaren när vi pratar om skapande, eller skaparbibblan som jag snart kommer att prata mer om. Här är förresten något som jag hittade nu, bara för några timmar sedan, från Facebook. Det finns en profil på Facebook som heter Arga bibliotekstanten, som verkligen är arg. Hon är rolig faktiskt. Eller henne är roligt. Man vet inte riktigt vem det är som ligger bakom kontot. Men. Och sen har vi det här med tjejer då. Det finns ju många goda exempel på aktiviteter skapar aktiviteter som tjejer och kvinnor drar igång. Här är ett sånt exempel, Stockholm Makerspace, som har skapat då en slags separatistisk grupp för tjejer. Och jag är den första att stödja det, den typen av separatistiska aktiviteter, för det behövs. Men jag har också en liten kluven inställning som jag tror jag delar med fler. Att som ett öppet gränsöverskridande bibliotek då, så ska vi vända oss till alla, och man vill gärna ha de här synergieffekterna, bubblorna som möts och spricker och sen skapar någonting nytt. Men jag tror inte att det här är någonting som motverkar det, tvärtom. Men ja, jag ville bara förmedla det med liksom en liten kluvenhet inför den här typen av separata spår. I Göteborg så har det funnits, eller rätt sagt, det finns fortfarande, men de har ingen lokal just för tillfället. Ett makerspace som heter Collaboratory, som drivs av en väldigt spännande person som heter Jasmine Lydman, som säkert en del av er kanske känner eller hört talas om. Hon är en social entreprenör som riggar olika slags projekt, bland annat det här Collaboratory. Och det som är spännande framför allt med det är det inkluderande perspektivet. Att det är dels att det är ett inslag av design, ett inslag av gaming och så vidare. Men också att det är väldigt öppet format i förhållande till exempel arbetslösa, nyanlända och you name it. Alla liksom är välkomna. Och att det inte är inboxat i olika kategorier, att du ska in via den här kanalen är in i den här boxen om du har den här åldern eller om du tillhör det här könet eller om du tillhör den här gruppen. RBG tyckte jag som nu är så här lysdioder som i olika färger är bra inspiration i det här sammanhanget att bygga någon slags tänk kring mindset och sånt. Vad är det för mindset som jag tror i alla fall är bra att ha när man ska dra igång en verksamhet. Det är att vara passionsdriven, bejaka det passionsdrivna. Bejaka blåögdheten, alltså att vara naiv och kasta sig in i saker och ting utan att vara rädd för konsekvenserna. Och grön, att vara transparent med att vissa saker kan jag faktiskt inte, men jag är jävligt nyfiken. Och en sån sak som jag brukar försöka vara transparent med är att när det gäller programmering så är jag fortfarande nybörjare. Men jag är jävligt nyfiken.
Så att jag liksom försöker döda den myten som lätt fästs på en. Att jag är ju man och, då, och jag pratar om makerspace och då kan jag ju allting det här. Vilket är inte sant. Jag lär mig hela tiden precis som andra som kommer till de olika aktiviteter som jag deltar i. Ja, do it yourself-kultur i ett bibliotek kan tas ett stycke längre till do it together. Alltså att om vi tar mig som exempel i min nördbubbla när jag var i tonåren. Ett bibliotek skulle då ha kunnat bryta min isolering och skapa ett sammanhang där jag kan dela min kunskap och jag kan inspireras av andra. Och, det här citatet taget från Learning Freedom on the Web, en bok som jag kan rekommendera av Anja Kamenetz, förmedlar insikten om att barn idag har ett lärande som pågår som vi behöver connecta till. De skaffar mentorer på egen hand och lär sig olika saker på webben. Och bibliotekens utmaning är att, och andras institutioners, lärande institutioners utmaning är att försöka ringa in vad är det för lärande som pågår och på vilket sätt kan vi vara en del av det. Det finns ett gäng principer i något som kallas för Connected Learning nätverk eller vad ska jag säga, som slags Mozilla är med och Knight Foundation och lite andra aktörer är med på olika sätt och kopplar ihop institutioner, bibliotek och skolor och företag och entreprenörer i nätverk kring det som då kallas för Connected Learning. Den här presentationen ligger på SlideShare, ja, så att jag föreslår att ni går dit och kollar. Och så hinner jag rusa igenom slutet på presentationen, för nu är min tid snart ute. Vem du än är och vem du än möter så möter du en medmänniska som är dig själv överlägsen i åtminstone något avseende. Om man alltid har det perspektivet så tror jag att man kan bidra till att bryta knasiga genusmönster. Skaparbibblan är ett nätverk av bibliotek som har kommit igång med olika typer av skaparverksamheter. På skaparbibblor.nu kan ni hitta den här kartan och kolla gärna om det finns något bibliotek i närheten av där du bor. Eller något makerspace som finns i närheten och se om du kan hitta lite inspiration. Lava bibliotek och verkstad, ett bibliotek, eller rätt sagt en verkstad som blev ett bibliotek i Kulturhuset. Sen har vi Lo som sitter där som har varit med och dragit igång Skaparbibblan i Vaggeryd. Ett grymt, fantastiskt bra projekt som nu också har testat att göra sig själva mobila. Åka runt i grannskapet och förmedla teknisk kunskap, bland annat via då, nu hinner jag ge ett exempel i alla fall av de här boxarna. Jag fick den stora äran att beställa deras e-slöjdkit som då jag tycker är en fin symbol för möjligheten att överbrygga genusgränser, i det här fallet möta sy-traditionen och elektronik. Det är inte så stor skillnad mellan att löda och sy. Boxar, boxar, boxar. Läs mer om mina boxar på My Maker Boxes. Och sen har vi då mindset igen. Maker Spaces, Skaparbibblan och kollaborativa ekonomin. Det är de tre komponenter som jag tror är crucial när det gäller att bygga sammanhang som kan fungera som växthus för idéer. Platser där kunskap kan delas och där entreprenörskap också kan frodas i ett sammanhang som biblioteken representerar där det faktiskt är mycket närmare till så kallat vanligt folk. Och vilka är då vanligt folk idag? Det är dels de som redan bor i stadsdelarna, det är mängder av folk, intressanta, många gånger välutbildade människor som kommer till Sverige idag, som flyr till Sverige idag. Och det är ju en komponent var möter dessa människor Sverige första gången i biblioteket. If we waited for permission, we would not be changing the world, gillar jag att citera av Tonya Sermon som jobbar på Center for Social Innovation. Och sen tänkte jag bara säga tack för mig. Kan du ställa någon här också?